Hej allihopa, det är Erik Andersson här och idag tänkte jag visa mina raketer 2016-2017. Och jag har köpt Angry Pyropack Angry. Jag kan inte visa att den är tyvärr öppen. Men den köpte jag på ÖB. Det var nog 129 spänn på den. Sen köpte jag en graffiti på Extreme Fireworks. Och den kostade runt 300 någonting. Ganska stor. Tyvärr så kan vi se på sig och riva sönder den. Hur stor den kan vara och hur mycket det är i. Så stor är den. Plats väldigt mycket i den. Och ja, då börjar vi. Börjar med graffitin då. Då får man 2 sådana här smatterband. De smattrar och låter. Och har sig. De 2 är ganska roliga. Sen får man 2 stycken sådana här Vesuvio. Fast, nu, tror jag. Ja, något sånt. Den lyser det som en fontän. Den är ganska rolig att testa än. Sen får man såna här. Man får skjut och knall. Kanske inte ser så bra, men ja, ni förstår. Och de ser då ut så här. De är ganska roliga, men en lossnat här tyvärr. Men vad gör det? Men då liksom. Man får 2 sådana med. Sen får man Bumblebee. Ser ut så. Väldigt roliga. 2 stycken. De flyger upp i luften och låter. Skjut för knallen, det har man på namnet. Sen har jag 2 sådana här Vilda Ville. 2 stycken. Får man med. De ska tydligen också blinka och lysa eller något. Jag vet inte. Sen får man 4 stycken sådana här knallkulor. Det kan vi se lite längre fram, för jag tyvärr har 2 till. En till. Det kan jag säga. Jag har en stor låda också. Jag älskar dem. Och då ser de tyvärr ut så här. I vissa ställen kallar vi dem för granater. Beror på vart man är. Och allt är köpt i Eskilstuna. Sen får man den med. Det är Thunder Flash. De ställer man på backen och så åker de upp och smäller och lyser och sånt. Sen fick man med sig 2 sådana knallraketer. 2 stycken. De är ungefär som de här skjut och knall. Jag vet inte hur de effekterar eller något, men de verkar roliga. Får man blinkfyren, 2 paket, 6 stycken igen. Och då ser de ut så här. Så. Hur tråkiga nog så blir. Men de ska tydligen blinka och smattra. Sen får man en humla. 2 stycken egentligen, men jag har bara en för jag testade den igår. De snurrar runt och blinkar. Ganska gulligt. Sen får man med sig 3 stycken tanks. De flesta som kollar på det här borde veta vad de är. Det är typ basic. De åker fram, skjuter ur de här 3 där framme. Väldigt roliga. Hade typ 6 stycken förra året. Och nu kör vi med Pyropack. Och jo, då ser graffiti-grejen ut här på baksidan. Så jag tänkte jag visar det. Ja, sen börjar ut min Pyropack Angry. Då får man alltså annan sorts smatterband. De hade jag många av förra året. De ser ut så här. Vad kan de vara? 1 meter lång typ. Väldigt roliga smattrar. Sen får man med Thunder Kings. En smäll i början, en smäll i luften. Väldigt roliga faktiskt. Sen har jag en Sunflower. Den flyger förmodligen uppåt. Eller något. Snurrar gör den i alla fall. 2 stycken. Och sen har jag Crackling Flash. De är också ganska roliga faktiskt. De ser då ut så här. Det ska vara någon typ någon slags färg på de här, kanske röd, jag vet inte. Jag
och ett är rött. Haha, savage. Sen har jag likadana. De heter då Killer Flash. De är också ganska roliga. Jag tror att ni ser upp och ner, men jag vet inte. Och de ser exakt likadana ut, fast en annan färg på dem. Jag vet inte vad det kan vara för färg. Kanske blå. Haha, savage. Sen har jag 2 olika fontäner. En 3-color fontän. Alltså det är 3 färger i den. Och sen har jag en blomsterfontän. Den ska jag testa idag, tror jag. Innan nyår. Haha, savage. Och sen här har vi då Killer Bees. Som de här vi ser. Likadana. Så jag har fler. Sen har jag då öppnat ett paket som jag tänkte visa er. Också Killer Bees. Då öppnar vi. Titta. Vad ser de ut som? Bee kanske. Haha, savage. Nej, men så ser de ut. De flyger upp i luften. Eller de snurrar, så flyger de upp. Och sen så dör allt. I princip. De är ganska roliga. Kanske ska testa några sen. Så om ni vill hänga med så får ni väl hänga med. Om jag inte ska vara savage. Sen kör vi på de här. Det är då i Pyropack Angry. De heter Micro Rocket. Hanssons fyrverkerier. Det är faktiskt de sista man kunde köpa, för de gör ett nytt Pyropack Angry snart. Där de här inte finns med. Här har jag öppnat den så att ni får se att de är blå med stjärnor. Ganska roliga faktiskt. Och så här ser då Pyropack Angry ut. Fast med raketer här. Och sen graffitin. Ser ut så på baksidan. Och så med en raket på framsidan. Roligt. Och det var allt för den här gången. Ses i nästa video. Tumma upp och subscriba. Hej då!